varmt välkomna till Västerbotten på Grand Hotel 2022. En mötesplats som har arrangerats sedan 1991 här i Vinterträdgården på Grand Hotel i Stockholm. Men i år, som en följd av den rådande pandemin, är vi här utan gäster. Men det hindrar inte oss på Region Västerbotten från att fortsätta enträget sprida kunskap och budskapet om den fantastiska utvecklingen som nu sker i norr. Och vilken utveckling sen. Nya jobb, grön omställning, nya människor, levande kultur, nya bostäder. Det händer verkligen i norr just nu och det vill vi berätta om. Mitt namn är Mikaela Lövenhök och jag är er moderator idag. Med mig på plats har jag Peter Larsson, regeringens samordnare för samhällsomställningen i Norrbotten och Västerbotten. Välkommen hit, Peter. Tack så mycket. Du är en man som är het just nu. Det är många som pratar om dig. Visste du det? Jo, jag har börjat höra det ryktet. Är det så? Mm. Då vill man ju på en gång veta, vad är det egentligen som gör att man förtjänar ett sådant, en sådan hype? Vad är det du gör på jobbet, Peter? Det beror på att jag under 2021 hade väldigt många kontakter med alla som är involverade eller borde vara involverade i den här omställningen. Den som då har initierats av att vi har en klimatomställning. Företagen har fattat galoppen. Vi konsumenter vill ha, som man säger, fossilfrihet i många olika led. Och sist ut kan man säga nästan är då processindustrin som har varit svår att ställa om. Men tack vare ett antal olika ledande projekt som Hybrid, när man tog initiativ från SSAB, LKAB sida tillsammans med Vattenfall, byggde Hybrid som inspirerade andra, som gav bildandet av det nya stålbolaget. Eller batterierna, att ska vi ha eldrift för fordon, då krävs det väldigt bra batterier, inte de gamla blybatterierna, utan lätta saker med hög kapacitet. Och där då var man sen framträdande entreprenör som Peter Karlsson sa att jag vill göra någonting åt det här. Och sen då blev etableringen i Västerås och i Skellefteå, där huvuddelen av all verksamhet kommer att vara Skellefteå. Jag brukar beskriva det som att Northvolt, de bröt glastaket, det industriella glastaket. Att på så extremt kort tid gå från en liten startup till en gigastor verksamhet. Och det är det som alla de här sakerna samtidigt som gör att blickarna riktas mot norr idag. Man kan säga att nu är verkligen kompassriktningen, den är inställd mot norr idag. Och det där uppvaknandet har ju kommit steg för steg. Så att med mitt jobb har handlat väldigt mycket om att säkra investeringarna, se till att samhällskapaciteten i form av infrastrukturinvesteringar kommer fram, men också i dialog med kommuner och regioner se till att annan kapacitet byggs i form av bostäder, utbildning, samhällsservice och sådana saker. Så att mitt jobb är att prata och också prata lite till. Det låter ju som ett väldigt spännande och roligt jobb. Det är kul att prata. Absolut. Men är det på riktigt? Har du ett mandat och några muskler att göra någonting på riktigt? Eller ska du bara prata? Ja, det beror på om man lägger i det där. För det är klart att när regeringen pekar på en person att bli samordnare, så är det klart att jag måste också gå tillbaka för min del och se till på vilket sätt som statens resurser kan mobiliseras på ett annorlunda sätt. För vad vi gör nu i norra Sverige, det är att vi lägger en pusselbit till det svenska systemet när det gäller att bygga attraktiva miljöer. Vi har ju bakom oss ett framgångsrikt arbete när det gäller omställning. Om ett företag läggs ner, då går det ganska kort tid innan människor har ett nytt jobb eller att de lokaler som är då nedlagda kommer till användning på ett nytt sätt. Vi har sett det i Trollhättan, vi har sett det i Bjuv och nu senast i Sundsvall, men väldigt många fler ställen. Så vi är bra på omställning, men vi har inte haft anledning att också vara bra på etablering. Och det är den erfarenheten som vi nu bygger i främst, skulle jag säga, i Skellefteå och i Boden. Vi kommer också bli bra på
en kraftig expansion överhuvudtaget i norra Sverige. Och då tänker jag på det vi står inför nu när det gäller malmfältens utveckling. Så att, men här handlar det då, när du säger muskler, ja, det handlar ju om de här vertikala resurserna som finns i form av infrastruktur, utbildning och sådana saker. Men sen ska man inte underskatta heller att den svenska samhällsorganisationen, som är extremt decentraliserad, både vad det gäller kommuner och regioner, men också myndigheter, där behövs mycket mer av horisontellt samband. Och det är väl det som jag har jobbat mest med, nämligen att öka då sambandet eller hängrännan mellan de här vertikala resurserna, men också andra resurser som finns regionalt och lokalt. Om vi då förflyttar oss ifrån den här övergripande horisontella perspektivet ner till sakfrågorna, för jag förstår att det är många personer som du är i kontakt med som vill diskutera sakfrågorna i samhällsutvecklingen som sker. Hur ser du som regeringssamordnare på övriga samhällsaktörers ansvar för den stödjande infrastrukturen som krävs för att möjliggöra till exempel transport av gods, människor eller det som industrin behöver för att kunna transportera det de använder sig av i sitt dagliga uppbyggnad? Är det här en sakfråga? Vi pratar infrastruktur, trafikinfrastruktur. Är det här en fråga som du har gått in i djupet på än i ditt uppdrag? Oh ja, det gjorde jag från start. Om man kan säga första, för det handlar om förutsättningarna för de här stora verksamheterna att etablera sig. Och då är det elkraft, det är trafik och det är också kompetens. Så de var som att säga tre strategiska faktorerna gällde det att jobba med inledningsvis. Och då ska jag säga att jag vill dela ut en guldstjärna till Svenska Kraftnät, som under föregående år ändrade hela sitt paradigm från att gå från ett sekventiellt planeringsparadigm till ett parallellt. Och vad innebär det där för någonting? Jo, tidigare när man skulle bygga ut högspänd kraft, alltså de kraftledningarna, då tittade man först på planering och sen så tillstånd och sen upphandling och sen så projektering. Nu gör man det där parallellt. Och den omsvängningen gjorde man under föregående år, för att här gällde det att korta tiderna för utbyggnaden av den nya strukturen. Så här kan jag säga att välförtjänt guldstjärna, och det var nu i dagarna som man också offentliggjorde vad detta innebär i form av investeringsvolym. Samma synsätt var ju nödvändigt också för transportinfrastrukturen. Och då pratar vi dels om de behov som genereras av en stor industriell verksamhet i Skellefteå, men också det som händer kring Malmbanan från Luleå till Kiruna-Narvik. Det är en gammal sak. Det är ju 1800-talet när den började byggas. Så den behöver verkligen byggas ut. Och där fick då Trafikverket ett tilläggsuppdrag av regeringen förra året, och som man sedan redovisade i slutet av året vad som behöver göras för att tillgodose de här nya behoven. Och det är inget konstigt i att man inte hade tagit hänsyn till detta, för att när Trafikverket började med sin, man har en 10-årscykel som man planerar och sen så lägger man fram, kallar det för 4-årsplaner. Men när man startade arbetet med den som man nu har fattat beslut om, då fanns ju inte de här på kartan. Då fanns inte Northvolt, då fanns inte H2GS, då fanns inte LKABs expansionsplaner. Så det där var vi tvungna att göra i efterhand. Och här nu i november så redovisade då Trafikverket sina bedömningar vad som behöver göras, och behöver göras ganska raskt för att komma till skott med detta. Jag förstår. Så det här är sannoliken på kartan, kan man säga. Men ingen lätt nöt att knäcka. Det är många perspektiv och många intressen samtidigt. Ja, det som jag sa inledningsvis här, det handlar om att få vad man säger, mer av horisontell samordning mellan olika typer av vertikala resurser. Så att man kan vad man säger, se till att verksamheterna både etableras, men att man också växer på ett sådant sätt så att det är hela samhället till gang. Och där skulle jag peka på en särskilt viktig sak, och det är ju, det finns ju verksamheter, inte minst internationellt, som kan överleva på att människor kommer väldigt tillfälligt till platsen. Det är fly in, fly out som det heter på ren svenska. Och det innebär ju att man blir inte en del av samhället.
den stora utmaningen vi har nu i Skellefteå, i Boden, i Gällivare, Kiruna, men även andra platser, det är att de som jobbar vid verksamheterna också bor på de här platserna, så att man blir en del av samhället. Och det där är ju, det är bättre för företagen, men det är framförallt väldigt mycket bättre för samhällena. För om man bara baseras på flyga in och flyga ut, då bygger man ganska giftiga miljöer. Så det skulle jag säga att det är ett överordnat uppdrag för både företag och kommuner idag att motverka en sådan situation. När vi talar om företagens behov och situation, men även kommunernas, då tänker jag väldigt snabbt på frågan om kompetensförsörjning och det stora behovet av rätt kompetens. Det här är ju en fråga som absolut inte är unik för norra Sverige och de industrier som växer upp där. Det är här en europeisk utmaning. Alla ser behov av annan kompetens och mer kompetens. Men om vi ändå ska hålla oss kvar nu i norr, vad tror du att du inom ditt uppdrag kan göra och peka på när det kommer till möjligheten att ha någon form av flexibilitet till kompetensförsörjningen? Ja, alltså kompetensförsörjning, det är ett sånt där konstigt ord egentligen, ja. För det handlar om individer. Att du säger att... Ja, befolkningsförsörjning kanske vi ska prata om. Ja, jo, men precis, för det handlar om befolkningsutvecklingen. Och ja. det skulle jag säga att om vi nu har en disruptiv utveckling när det gäller industrin, alltså att man ska klimatanpassa sig, så har norra Sverige också en disruptiv utveckling, att man vänder 50 år eller kanske mer utav negativ utveckling när det gäller demografin, om vi bortser från Umeå som har haft positiv under samma tidsperiod. Men här är ett fönster, och det fönstret måste vi använda på lite olika sätt. Och då kan man säga att nu när vi pratar 2022, då vet alla att det etableras många intressanta verksamheter. Alltså stål, metaller, batterier, gruvor, sådär. Nu vet man det. Nu är det platsen som är det viktiga. På vilket sätt skapar man och bygger vidare på de attraktiva miljöer som finns redan idag? Men vad är det för nya värden som ska tillföras så att man blir väldigt attraktiv för en familj att flytta dit? På vilket sätt är skolan särskilt attraktiv? På vilket sätt är närmiljön särskilt attraktiv? På vilket sätt är kulturutbudet på ett sådant sätt som man säger att ja, men det här är en plats där jag vill leva och bo på? För det bygger på, allt det här bygger på att det kommer väldigt många nya människor som inte har sina rötter, eller som kanske har gamla rötter i norra Sverige och återvänder på det sättet. Så att, och det tycker jag att kommuner och andra, de är full färd nu med att bygga samhällena på det här attraktiva sättet. Det behöver man hjälp med, men väldigt mycket måste ju komma inifrån, och att redan de som redan bor där idag säger så här att nej, men vi välkomnar fler människor, för det blir bättre för oss som redan bor där. Vi behöver en föryngring, och vi behöver bli väsentligt fler jämfört med vad vi är idag. Men det vi pratar om nu är ju förstås attraktivitet av samhällen, vilket är den långsiktiga lösningen. Men det kommer någonting före, och det är mobilitet om du frågar mig. För det är ju inte helt lätt att bara flytta på människor och ge dem förutsättningar att flytta på sig. Hur kan man förstärka och underlätta för den nationella mobiliteten? Ja, det är därför detta kanske är huvudfrågan under 2022. Och det är kombinationen då utav de attraktiva miljöerna, men också jobba med rörligheten. Att underlätta att gå från ett jobb till ett annat. Och då ska jag säga att den extra möjlighet som finns här, det är att du har en parallell expansion utav industrin och den kommunala sektorn, om vi bara tar två områden. Om jag spetsar till det, att för varje ingenjör som behöver rekryteras till de här nya verksamheterna, så behöver du också rekrytera en lärare. Eller för varje operatör så är det också en förskollärare eller en omsorgspersonal. Så du har en ganska bred arbetsmarknad som öppnar sig. Och det där brukar inte vara det vanliga när du ska attrahera människor till något. Du har alltid liksom medföljande problematiken. Hon som tar jobbet i stålverket, hon måste ta med sin man.
Och då kanske det finns en öppning inom den offentliga sektorn eller inom servicesektorn eller en tjänstenäring som expanderar för att också maken ska kunna få ett jobb. Men det andra är också, som jag nämnde förut, skolan. För just för familjer tror jag att det är en stark attraktionskraft. Sen ska vi inte underskatta eller snarare stryka under behovet av internationell rekrytering. De här orterna kommer att bli en smältdegel för människor som kommer från väldigt många olika hörn. Det har du redan om du går till Skellefteå, människor som kommer från Kina, Korea för att etablera några av verksamheterna som jobbar som underleverantörer. Det kommer du se på andra orter också, Boden. Du kommer ha en stor amerikansk kontingent där som kommer med stålverksamhet. Och här gäller det, vad som helst, att hålla i och hålla ut för att bygga det nya tillsammans. Men jag ser det ledarskapet idag, det träder fram allt mer. Om du skulle få ge ett stalltips till våra politiker vad den största utmaningen för 2022 och 2023 skulle vara, vad skulle du tipsa dem om att fokusera lite extra på då? Det finns inte någon enskildhet i detta, utan det är faktiskt förmågan att tänka brett och tänka stort. Och som jag sa i en annan intervju här idag, att när du väl har tänkt stort så måste du våga tänka ännu större och att våga överkomma de gränser som vi har i form av regiongränser, kommungränser eller gränser mellan det offentliga och det privata. Ju mer vi orkar vara gränsöverskridare, desto mer framgångsrika kommer vi bli i detta. Du efterlyser modiga politiker, hör jag. Absolut, och modiga företagsledare och modiga medborgare. Det var en stark och bra avslutning på den här diskussionen vi har haft nu. Och jag kan säga efter att ha lyssnat på det här, Peter, att ditt jobb verkar väldigt spännande. Jag tänker inte byta bort det. Nej, du känner att det känns bra när du vaknar på morgonen. Absolut. Tusen tack för att du kom hit och gjorde oss sällskap idag. Tack. Västerbotten på Grand Hotel pågår mellan den 19 januari och den 7 februari. Och vi kommer inte bara att leverera sanningar om nyindustrialiseringen och den starka samhällsutvecklingen som sker. Vi kommer leverera ett kulturarv i form av mat också. Under 3 veckor kan man ta del av Västerbottens buffén på Grand Hotel. Allmänhet och alla som vill ta del av en av de absolut viktigaste gåvorna vi kan ge till Sverige och världen. Den fantastiska maten. 43 rätter komponerade av våran matikon Ella Nilsson tillsammans med Grand Hotel. Så ta del av utvecklingen och ta del av maten. Välkomna till Västerbotten på Grand Hotel.